och så blir han liksom Jesus adoptivbror. Och sen så bekämpar de brott. Hej alla blueberries! Fan vad ofta jag gör videor på den här kanalen nu, det är fantastiskt. Jag antar att det bara är en period, som det brukar vara. Men jag ska verkligen försöka göra sådana här små videor. Om ni uppskattar det, gör ni det? Gör ni det? Jag tycker, ja, eller... Jag tycker ändå att det är kul att göra. Så vare sig ni vill eller inte så kommer jag att göra det. Igår gjorde jag dock ingen video. Men jag kan ju berätta det att när vi var på väg till skolan, jag brukar få skjuts av far, så åkte vi liksom förbi tågrälsen eller Saltsjöbanan-rälsen. Jag brukar ju åka Saltsjöbanan till skolan från Slussen. Förstår ni? Hur som helst, det var någon som hade hoppat framför tåget. Och den personen bara låg där och låg på båren och det var massa poliser och ambulanspojkar och flickor. Jag tyckte det var skitläskigt men också fruktansvärt spännande. I don't know, det låter hemskt, jag vet. Så var det i alla fall. Och jag spelade kort för typ första gången i mitt liv på rasten igår. Det var jättekul. Hoppas det finns någonting man kan simulera på datorn. Datorn typ så här så att man kan spela med sina kompisar online. Ingen så här pokergrej men... typ bluff. Man kan säga spela det online som vilket jävla online-spel som helst. Så man slipper gå ut någonstans. Senare samma rast så undersökte jag min Dropbox lite grann. Och det gjorde även min kompis. Och jag märkte att han hade 50 gigabytes space på sin Dropbox. När man egentligen bara ska ha liksom 2 gigabyte. Eller 100 gigabyte om man betalar typ 60 spänn i månaden. Men han betalar ju ingenting, vad fan. Men vi kom ju fram till det att om man har den telefonen som han har och laddar ner Dropbox-appen till hans telefon, då får man 50 gigabyte space gratis i 2 år. Och det var det jag vill också ha. Men minnet på min Dropbox tar ju liksom slut så där snabbt hela tiden. Så jag får rensa hela tiden. Jättejobbigt. Så igår så kom jag ju på att jag har ju faktiskt Google Drive som är i princip exakt samma sak. Fast egentligen bättre. Plus att om man inte betalar någonting så har man 15 gigabytes minne. Vilket är 13 gigabytes mer än på Dropbox. Plus om man vill köpa till 100 gigabyte så får man betala högst 20 spänn i månaden. Medan man på Dropbox får betala typ 60 spänn i månaden. Ja, det är liksom en stor skillnad. Man får med andra ord en terabyte för samma pris som 100 megabyte på Dropbox. Så det är, alltså, det är stor skillnad. För de har ju en terabyte för $10 i månaden på Google Drive. Men bara 100 gigabyte på Dropbox för exakt samma pris. Plus att man kan göra så mycket mer i Google Drive också. Så jag vet inte, jag tror jag kommer bli en Google Drivare nu. Det är lustigt för Google har ju inte så bra grejer ofta kanske. Fast fan, jag älskar Google på något sätt. Det är någon så här hat-älsk. Jag älskar Google fast jag blir så irriterad på dem för det finns... så mycket bättre att... eller det finns så mycket saker att utveckla liksom. Man kanske skulle liksom börja jobba på Google och fixa det. Så jag vet inte, Google, anställ mig. Sen måste jag ju bara ta det här med att... Jag tänkte ta det för någon video sen, typ förra videon på den här kanalen. Men jag tar det nu. I onsdag så laddade jag som sagt upp en video på Philip Winterio-kanalen. Och den var tydligen lite lik en video som I Just Want To Be Cool har gjort. Tänkte jag inte på själv förrän någon liksom pekade ut det. Och såklart så får jag ju typ 1000 kommentarer, okej, inte 1000, ett par kommentarer om att jag härmade I Just Want To Be Cool. Jag blir så fruktansvärt trött på sånt bara. Jag menar, det finns en skillnad mellan att härma och att göra någonting som är lite likt något annat. Let's put this straight. Att härma något är att göra exakt likadant. Jag vet inte, ett exempel på att härma är om någon till exempel skulle göra en video om pluggtips, jag vet inte. Och så gör någon annan en exakt likadan video om pluggtips. Och säger exakt samma saker, är det bara bytt ut något ord här och där, jag vet inte. Det gott folk är att härma. Har man dock en egen idé, men tar lite influenser från andra, då är det inte att härmas. Tycker jag absolut inte jag i alla fall. Även videon från förra veckan som jag laddade upp på Philip Winterio, Frågornas Herre, blev utsatt för du härmas kommentarer. För att den bygger liksom på samma koncept som Jacks films fantastiska videoserie Jackass. Och det gör den, jag säger det nu. Ja, den bygger på samma koncept. Jag är väldigt inspirerad av Jackass. Jag har sagt till vissa som frågat att nej, det är inte inspirerat av Jackass.
Jag vet inte ens vad det är. Okej, så har jag väl inte sagt riktigt. Men ja, den är väldigt mycket inspirerad av Jackass. Dock, gör det absolut ingenting. Något sånt finns inte på svenska. Det är det första. Det andra är att jag gör helt min egen grej av det. Hade jag härmat Jackass, hade jag tagit exakt samma frågor som han tar, svarat exakt samma saker som han svarar. Där, mina vänner, där har ni härmning. Jag tar bara in den här serien till den svenska publiken och sätter mig själv som host. Jag menar, jag för liknelsen lite till det här med att många tv-program kommer först från USA, men svenska tv-kanaler köper in dem till sina svenska skit grejer. Till exempel som Sveriges mästerkock eller vad fan det heter. Det kommer ju absolut inte från Sverige. Det är ju från... Är det från USA? Någon annanstans är det i alla fall ifrån. Och det är samma sak med YouTube. Skillnaden är bara att jag inte köper in showerna. Så liksom... Det gör ingenting om du blir inspirerad av någon annan YouTuber. Bara du håller det till din egen grej liksom. Inom ramar som du förhoppningsvis liksom förstår själv. Att du kan ju inte... säga exakt samma saker som den personen gjorde i videon. Det finns skillnad mellan att härmas och att ta inspiration från en annan. But I don't care, ni får väl tycka hur ni vill. Jag kör på för fan jag vill. Det är folk som har tyckt om det ändå. Så. Fast det som jag hatar mest är att folk bara... Kan du inte komma på något originellt så lär jag själv. Ding dong! Originella idéer växer inte på trä. Om de ska vara helt jävla originella alltså. Okej, vänta, jag ska försöka komma på en originell idé nu. Okej, det är en story. Det är en pojke som står och tittar ut genom ett fönster. Helt plötsligt öppnas fönstret. Han hoppar ut i fönstret för han mår inte så bra. Han är lite psykiskt så här instabil. Och så helt plötsligt kommer en jättestor fågel. Så landar han på fågeln. Så flyger de iväg till typ himmelriket. Och så får han bo där med typ Jesus och Gud. Och så blir han liksom Jesus adoptiv bror. Och sen så bekämpar de brott. Idag är det lördag, vilket betyder att det är 2 dagar kvar tills Jakob kommer hit och 3 dagar kvar tills Malvin Studios kommer hit. It will be absolutely amazing. Så nu har det gått lite tid. Nu jag tittar lite på Netflix här. Får sänka lite. Vad har jag gjort? Jag har spelat lite 3DS sen vi hördes senast nu. Jag har fått mat nu. Jag ska äta till serien Orphan Black, som ju Linda tipsade om i förra avsnittet, eller det senaste avsnittet av Hej vi har en podcast, som finns ute nu. Den får ni kolla in. Orphan Black, alltså jag har sett ett avsnitt. Jag såg ett avsnitt förut idag, nu ska jag se avsnitt 2. Det handlar om en tjej som utan att spoila för mycket, hon träffar en tjej på tågstationen så här. Och en tjej som står och gråter. Och hon ser exakt ut som hon själv. Men den här tjejen hoppar ut framför ett tåg och dör. Nu börjar jag själva avsnittet här, så nu ska jag stänga av. Och sen träffar hon bara på fler och fler som ser ut som henne. Och ja, ni får se själva, det är bra. Orphan Black, O-R-P-H-A-N Black. Super. Om ni undrar så, jag har suttit här hela dagen. Jag beställde en studentmössa idag, kom jag på. Ser ut som en vanlig studentmössa, fast jag har lite rosa inslag här och här. Ni vet, det finns ju en liten sån här sten här i mitten som brukar vara blå på studentmössan. Någon sorts liten kristall. Jag gjorde den rosa. Pink is hot. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Jag ska försöka komma på att göra någon sorts trailer-video till min... Philip Winterio-kanal. Från och med nu kommer jag säga min huvudkanal istället för Philip Winterio. Nej, alltså det är för varmt. Jag klarar inte det här. Vi måste säga hej då nu. Förlåt mig allihopa. Men nu är det dagen som vi aldrig kommer att uppleva igen. Va?